Ja, men hallå på er! Idag fick det bli räkfylld kummelfilé med vittvinsås. Så det första vi kommer göra är att vi kommer börja hälla av all kummelfilé så all vätska rinner ut. Och så kör vi på direkten och börjar med vinsåsen. Vi tar i vittvin, såklart. Mycket vin ska det vara. Det blir så mycket godare med vin. Efter det kommer vi ta i vatten. Så vi kommer spä ut det lite och sen lagerblad. Så vi kommer göra den i ordning en grund som ska få koka en stund. Så få mycket smak. Och så har vi vitpeppar. Och fiskbuljong. Det är perfekt att koka en liten grund från början. Det är ju liksom lite mer fylligare god smak. Och så får vi inte glömma dillfröna. Så här kommer vi låta få koka en stund. Och då börjar vi med smeten, fyllningen till fisken. Så vi kommer börja med citronskal. Vi får en fräsch, god smak i kummelfilén. Så då kommer vi riva väldigt mycket citroner. Den här fyllningen kan man göra på väldigt många olika sätt. Och det blir alltid så otroligt gott. Vi kommer ta i Philadelphia. För det är ju någonting som är så gott. Alltså färskost till fisk är ju helt gudomligt. Det är så gott. Och det liksom gör ju hela rätten supergod. Så vi kommer ta i citronskalen vi rev. Då får vi fram det här fräscha, goda. Och självklart ska vi ta ut saften från citronerna. Här finns det ju alltså mycket olika bra redskap att kunna använda. För att få ut saften på bäst sätt. Här kommer jag göra ett väldigt lätt. Ta en sil och sen ta en gaffel och bara krama ut så mycket som möjligt. Nu har jag ju använt väldigt mycket av citron, både saften och skalet. Men ni kan ju fortfarande göra något mer med citronen. Ni skulle kunna göra en sockerlag eller liksom smaksatt vatten eller koka sås på det som är kvar. Funkar kanonbra. Jag kommer ju ta saften och hälla det i min lilla bytta. Och sen självklart kommer vi ta i med Philadelphia. Såklart det ska vara mycket färskost. Det är ju så otroligt gott. Sen får vi inte glömma pepparroten. Kör gärna färsk pepparrot. Det blir betydligt mycket godare. Och så kommer vi köra salt. Sälta gör ju mycket, det vet ni ju. Och självklart dill. Mycket dill. Dill är alltid gott. Just till fisk. Och även som jag sagt till pomme är ju dill supergott. Vi kommer blanda runt det här ordentligt. För snart ska vi ta i goda grejer. Det vi älskar. Eller skaldjur och sånt där. Alltså räkor. Räkor är alltid supergott. Så vi kommer börja skära ner en hel del räkor. Och glöm inte spader som är kvar. Ger ju väldigt mycket smak. Så det kommer vi använda oss av. Och det kan man ju göra när man gör andra kalla såser också, att man inte behöver slänga spadet. Det ger ju en väldigt, väldigt mycket smak av räkorna. Så det är bara onödigt att slänga och spä ut med vatten eller citron. Då kan man liksom spä med spadet. För då får ni en bättre smak av räkorna. Vi kommer hacka ner det här lite försiktigt. Och sen bara lägga i det i smeten. Smeten vart ju lite för lös. Jag kommer ju dra i en majonnäs också för att göra den lite tjockare. Det här behöver inte ni göra, men jag vill ju spä ut lite tack vare att jag kör ju buffé. Och då vill man ju liksom, ja men ni vet, spä ut en hel del för annars blir det lite för dyrt. Men hemma kan ni bara köra färskost. Och sen kramar ni ur räkspadet och bara hackar ner räkorna och blandar i. Så ni får en bra tjock kräm. Men jag kommer ju spä ut med majonnäsen. För det som blir över sen kommer jag använda som kallsåsen till panerade fisken. Vi skulle ha räksås med rom i. Så vart det ju perfekt. Men det som blir över får bli till det i fisken. Kanonbra. Det är så man får tänka lite när man skriver menyer och sånt. Att man kan återanvända så mycket som möjligt. Slänga så lite som möjligt. Och ta vara på mat. Det gillar vi. Så, då är äntligen smeten klar. Och då kan vi hälla upp den här liten bytta. Eller våra lebang som vi har gjort här. Och så ska vi börja fylla fisken snart. Det är lite baltigt men det går. Så vi kommer fylla upp i spritspåsar. Tycker jag är väldigt smidigt. Man kan köra med en sked. Men jag tycker om spritspåsar. Det är väldigt lätt att jobba med det. Har ni någon så här supergod fyllning? Alltså ni vet, det kan ju vara en
bönor, kaffe och bacon, och det kan ju vara med picklad lök, eller det kan vara med, som jag gör, färskost, eller kanske västerbottenost, eller, ja men ni vet vad jag menar, någon god härlig fyllning så ni kan dela med er, någon så här favorit som ni verkligen älskar, om det är med champinjoner eller tryffel, eller, ja men jag tror ni förstår vad jag menar. Dela med er, skriv gärna, kanske något jag kan använda. Det är perfekt att göra goda fyllningar på buffé. Nu är det äntligen dags att fylla kummelfilén. Jag kommer dra en ordentlig klick på varje fisk. Det är därför jag tycker det är så skönt med spritspåse, för då kan man bara köra på. Oftast när man gör så här så brukar man göra fiskrullader. Man liksom rullar in dem. Jag tänkte jag vill ha lite extra kräm. Så då kommer jag bara vika över så att de blir liksom fyllda. Och det här kommer bli så smarrigt. Så det är lite baltigt, men det är helt värd mödan, för resultatet i slutet kommer ju att ni kommer vilja bjuda alla på det här, för det här är så löjligt gott. Och skulle det vara så att man är absolut inte sugen på fisk, så hade jag gjort snitzel med madeirasås idag och även korvstroganoff som pastarätt. Det är perfekt. Det finns alltid något för någon på buffé. Det är det som är så härligt. Bara frossa och äta som det ska vara. Och när alla fiskar är fyllda och klara, då kommer vi krydda upp det här väldigt, väldigt basic. För vi har ju väldigt mycket smak i fisken, så vi kommer bara dra lite sälta på det här. Och det kommer räcka gott och väl. För den här färskosten och den rivna citronen och pepproten kommer göra att det blir så otroligt gött. Som det ska vara. Nu ska vi ta hand om potatisen. Så vi kommer lägga in en hel del potatis. För det är ju inte bara en rätt vi gör om dagarna. Och så kommer vi skölja av det här ordentligt. Så vi får bort så mycket stärkelse som möjligt. Om man inte ska göra potatisgratäng eller raggmunk. För då vill man ju ha mycket stärkelse. Nu kan vi äntligen fortsätta med såsen. Så då kommer vi ta i en hel del grädde. Såklart. Det ska vara krämigt och gott. Och en skvätt mjölk också. Vi kör ju på buffé. Så vi kommer behöva ta i lite mjölk. Men hemma kör gärna lite crème fraîche och mycket grädde. Det blir så gott så. Värmer upp den här och reder av den med majsena. Och efter det kommer vi ta i lite laktosfritt smör. Kör gärna riktigt smör. Det blir betydligt mycket godare. Och så kör vi vitpeppar. Kommer göra en väldigt lätt simbekryddning. Och självklart lite salt. Få fram en god fin sälta. Och då är ju såsen som typ klar nu. Det enda vi ska göra är att vi ska sila av den. Så vi får bort de här vitpepparkorna och lagerbladen, så vi inte får något sån här blad eller tugga för mycket på pepparkornen, för det är inte alltid jättegott. Och i stridens hetta så är det alltid så i köket att man bränner sig och skitar ner. Det är så typiskt. Jag kommer bränna mina fingrar. Och det är så det brukar vara. Man brukar alltid bränna sig, men det brukar inte bli så farligt. För kroppen är ju tyvärr van vid att man bränner sig, så det är inte som i början då. Man fick blåser och det var jättejobbigt. Man kan knappt vara förbi något varmt för att det gjorde så ont. Och nu är det liksom så här. Ja, man biter ihop och kör på som det ska vara. Nu är äntligen den kokta potatisen klar. Och då ska vi bara få in fisken i ugnen. Och det är perfekt. Då kommer vi ju liksom bara köra. Här kan vi köra på många olika sätt. Här kommer vi köra ungefär 160 grader i en kvart. Man vill ha en innertemp på 55. Men jag kommer ju ta ut det lite tidigare. Kanske runt 45. Så att den sakta får gå upp sina 5-8 grader. Men det är en smaksak. Kör utifrån vad ni själva tycker blir bäst. Jag kände att vi behövde ha lite mer färg på fisken. Så att här kan ni använda körvel, franska örter, dragon, basilika. Här kör vi bara dill. Vi gör det lätt, simpel. Dill gör ju allting så otroligt gott. Och det ser lite mer finare ut också. Nu är det äntligen dags för smakprov. Alltså en helt fantastisk god rätt.
Lite bökigt, ta lite tid men helt värd mödan. Men som alltid, ta hand om er. Ha det bra och hoppas vi syns snart igen. Och bon appetit på er.